Vad gör vi nu? Ja, nu väntar vi på att Oskar ska köpa tabletter till dig. Vi skiter här med tabletter. Ja, men vadå? Nej, men det låter konstigt. Ja, men det gör vi ju. Ja, men... Ja, det är inga droger, Elis. Nej, men... Du ska få halstabletter. Nu ska vi hitta Oskar som köper en massa tabletter. Åh, fan, i kassorna. Ja, det här går inget bra. Jag hittar inte kassorna. Jag är vilse. Är det här borta? Där är du. Det gick bra. Tja. Här, vill du ha lite strepsils med jordgubbsmak eller? Ja, gärna. Här har du dina cash. Öppnar du dörren till mig eller? Tack så mycket. Jävlar vad snöigt det var. Ja, jag vet. Det är helt dåligt. Jag vet inte. Ursäkta, skulle du kunna flytta vagnen så vi kommer ut? Jag har kunnat parkert vagn. Ja, men... Vi kan fortfarande inte komma ut för att det är en vagnens. Jaha, men man måste lämna tillbaka vagnen där den stod. Här ska den inte stå. Hallå? Kolla, han bara ställer den här. Vad var det han sa? Nej, jag vet inte fan. Han var bara sur på mig. Jag tror att vi är stockholmare som kommer upp. Eller... Ja. Han bara, jävla Stockholmsidioter. Fan, så går det när du är med, Elis. Ja. Då tror folk att vi är stockholmare. Jaha. Vi skulle ju lagt vagnen bakom hans bil. Nu ska vi iväg och klättra. Nu ska vi klättra. Så vi syns där. Slyra. Ut i bilen! Nej, jag har ju bara foppatofflor. Usch. Har du mina klättraskor? Ja. Det är kallt. Hi everyone. Is this the climbing place? Oh, jävlar vad mycket folk det var idag. Oh shit! Ja, det är värsta klätterkalaset. Vi kan inte släppa in Claire. Nej. Det här är liksom vår lokala klättringshall. Här brukar det vara 5 pers. Nu är det värsta. Alltså det är fan sjukt. Jag har aldrig sett så här många människor här. Det är fan fullsmockat. Nu ska jag visa dem hur man klättrar. De tror att de kan så jävla bra. Nu ska de få se. This is Elis Karlsson and his mad skills. Jävlar! Boom, snyggt Elis. Boom. Snyggt lillebror, verkligen. Ja, nu. Jag lär kom. Kom igen nu. Oskars special. Ska jag fucka upp den? Nej. Nej, testa. Kommer bryta nacken. Inga sådana olyckor än. Det landade ju nästan. Nästan. Snyggt jobbat. Boom. Nej, men vila lite innan du kör igen. Nej. The ultimate backflip. Oh! Claim it. Nice! Yes! Jag tyckte jag om. Okej, Elis. Den börjar här. Dit. Dit. Ja. Dit. Ja. Då lägger du här. Och sen går du upp. Och sen bumpar du till den vita där. Ta du tröjan, Elis. Tjejerna kommer gilla det. Wow. Bra försök. Nej. Klarar den inte. Fan. Det var inget kul längre. Han trodde han skulle få flasha ditt problem. Lille gubbe. Lille gubbe. Kolla, jag tror han tar sig tröjan att han ska bli mega stark. Nej, men du inte. Vad gör du, Erik? Let me see how you do it. Beast mode, är du beredd? Ja. Snyggt. Kom igen. Bra! Kom igen! Snyggt! Okej, nu. Ja, det är beast mode. Okej, nu. Ja. Nu, ska du få se.
Mässan ut och in, ingen tröja. Nu kör vi. Den här är för dig. Kom igen nu. Snyggt. Erik håller på med sitt magprogram där borta i hörnet. Eli ska starta sin campus. Och samtidigt då så tackar jag för oss. Och denna otroligt vackra klättersession. Hoppas ni tyckte det var kul. Gilla och prenumerera om ni vill se mer. Peace out.